Ja, men det är naturligtvis jätteroligt att vi har blivit en av de 6 nominerade kommunerna till årets kvalitetskommun. Och jag tycker också att det är tredje gången vi ansöker vara med här. Och vi har jobbat strukturerat, vi har jobbat på ett väldigt enkelt och ganska rationellt sätt för att effektivisera den kommunala förvaltningen. Så jag ser fram emot att åka ner till kvalitetsmässan i november i Göteborg och förhoppningsvis ta emot priset. Men jätteroligt här i alla fall.